Tjena allihopa! Jag ville bara komma in här och tacka för mina 117 prenumeranter jag har fått här på min kanal. Att min kanal har vuxit ganska fort på så kort tid värmer i mitt hjärta. All kärlek till er som prenumererar på mig. Men jag tänkte ta och fira det här med att ni får kommentera här nedanför vad ni vill att jag ska göra för video, så fixar jag det. Men jag ville bara gå in och säga det, berätta det för er. Glöm inte att tumma upp och prenumerera på kanalen så vi blir ännu större. Så syns vi i nästa video. Hejdå!